Hur kan jag bygga riktig disciplin i år? Och hur pratar jag på svenska om disciplin? Och därmed hej och varmt välkommen till vår svenska podd. Kul att du är med idag. Hej, även från mig. I den här podden lär du dig svenska med äkta samtal, precis som folk pratar till vardags. Idag har vi ett ämne som berör många, inte bara när man lär sig språk. Precis. Idag pratar vi om hur man bygger riktig disciplin och ännu viktigare, hur man behåller den. Men Erik, vad betyder egentligen disciplin? Bra fråga. Många tänker på press eller hårda regler när de hör ordet disciplin. På svenska betyder disciplin inte att vara hård mot sig själv. Disciplin är att göra små saker regelbundet, även när du inte har lust. Inte perfekt, bara ärligt. Man kan säga, du fortsätter för att det gör dig gott på sikt. Och just det kan man lära sig. Senare i avsnittet får vi också besök av en expert på disciplin. Han förklarar konkret hur du kan vara disciplinerad när du lär dig svenska, även när motivationen saknas. Stanna alltså kvar om du vill veta hur du kan lära dig svenska regelbundet utan att tvinga dig själv hela tiden. Erik, jag vill fråga dig en sak. Vad tror du avgör på riktigt om man når sina mål? Bra fråga. För mig är det disciplin. Den hjälper oss att fortsätta även dagar då vi inte har lust. Det låter logiskt. Och ärligt talat passar det in på mig just nu. Varför? Jag märker att jag saknar lite disciplin just nu. Jag har lovat mig saker, men jag fullföljer dem inte. Det känner många igen. Vad är extra svårt för dig just nu? Till exempel träning. Jag vill röra mig mer, men just de dagar jag ska träna hamnar jag i soffan på kvällen och tittar på serier. Det låter väldigt bekant. Jag säger ofta till mig själv, imorgon börjar jag, men den morgonen kommer liksom aldrig. Det där, imorgon börjar jag, känner vi alla igen. Just därför pratar vi idag om disciplin. Ja, för utan disciplin skjuter vi upp saker och tappar våra mål ur sikte. Då låt oss börja med den första viktiga punkten. Ja, låt oss ta det första tipset. Börja smått. Precis. Små steg är ofta mycket effektivare än stora planer. Men varför är det så? Stora mål låter ju faktiskt motiverande. I början, ja. Men stora mål kräver mycket energi och disciplin redan från start. Vänta lite Erik. Jag tror många lyssnare undrar nu. Vad menar du exakt med energi och disciplin? Vad betyder de orden här egentligen? Bra fråga. Med energi menar jag din kraft och uppmärksamhet, alltså hur pigg och fokuserad du är. Disciplin betyder att du gör något ändå, även när energin är låg. Till exempel att lära dig svenska fast du är trött. Båda sakerna samarbetar, men disciplin hjälper dig särskilt under svåra dagar. Just det är problemet. Den där energin finns ofta bara kort hos mig och försvinner sedan igen. Ja, ofta beror det på att man tar sig an för mycket i början. Sant. Motivation finns alltid i början. Den känslan av nu ändrar jag allt. Precis. Motivation känns bra, men den varar oftast inte länge. Hos mig försvinner den ofta efter några dagar. Det är normalt. Motivation är som en startknuff, men ingen motor för vardagen. Och sedan finns bara målen kvar. Precis. Mål är det du vill nå. Till exempel bli mer vältränad eller prata bättre svenska. Men mål ensam hjälper mig inte vidare. För ett mål säger inget om vad du ska göra idag. Ja.
Jag vet vad jag vill, men inte hur jag ska hålla i. Precis här kommer disciplin in i bilden. Disciplin låter alltid lite strängt för mig. Det tänker många. Men disciplin betyder inte att tvinga sig själv. Utan, Disciplin är att göra det ändå, även om lusten saknas. lust är känslan av jag är riktigt sugen just nu. Precis. Och den lusten finns inte varje dag. Hos mig ganska sällan. Därför kan man inte bara lita på lust. Så jag behöver något som fungerar även när jag inte har lust. Precis. Och det är små vanor. Vanor är saker man gör utan att tänka mycket. Rätt. Och ju mindre de är, desto lättare blir de en del av vardagen. Det förklarar varför mina stora mål ofta misslyckas. För de kräver för mycket på en gång. Till exempel, en timmes träning varje dag eller göra allt perfekt. Det är ett stort mål med mycket press. Och den pressen tar bort lusten helt. Precis. Då blir allt tungt. Och till slut slutar jag fast jag egentligen var motiverad. Därför är det ofta bättre att göra målet mindre. Alltså inte mindre viktigt utan mer realistiskt. Precis. Ett mål som passar vardagen. Till exempel bara 5 minuters rörelse. Ja. 5 minuter är överskådligt. Mitt huvud tänker då inte direkt, det klarar jag aldrig. Utan snarare. Okej, det går. Och när jag gör det känns det bra. Och den känslan hjälper dig att göra det igen. Då uppstår disciplin inte av tvång utan av upprepning. Precis. Först kommer vanan, sedan framsteget. Framsteg betyder då inte genast stora förändringar. Utan många små steg som samlas. Det låter mycket mer realistiskt än mina tidigare mål. Och på sikt är det också mycket stabilare. Alltså motivation för starten, mål för riktningen och disciplin för vardagen. Så kan man säga. Även om det låter lite märker man med tiden att det samlas. Precis. 5 minuter om dagen ger mer än ett stort pass och sen stopp. Det märker jag också när jag lär mig språk. Absolut. Istället för att lova en timme svenska om dagen räcker det ofta att börja smått. Till exempel läsa kort eller lyssna några minuter. Eller lära ett nytt ord och använda det en gång medvetet. Det känns mycket mer avslappnat. Och därför håller man lättare fast vid det. Så det är viktigare att göra något regelbundet än länge i sträck. Ja. Disciplin skapas inte av stora krafttag, utan av upprepning. Därför blir små vanor så småningom helt normala. Precis. De blir då bara en del av vardagen. Och då känns disciplin inte längre som tvång. Rätt. Och därmed kommer vi till nästa viktiga punkt. Okej, berätta. Det andra tipset är: se inte bara på dina mål, utan på dina system. Vad menar du med system? Ett mål är till exempel: jag vill bli mer vältränad. Det har jag ofta sagt till mig själv också. Ett system är det du gör varje dag för att nå det. Alltså de små stegen i vardagen. Precis. Till exempel en kort promenad varje dag eller en fast tid för rörelse. Jag har ofta stora mål men ingen klar plan. Det är vanligt. Mål utan system är svåra att hålla. En gång sa jag att jag vill ändra mycket snabbt. Och hur gick det? Bra i början,
Men sedan blev jag besviken när resultaten inte kom direkt. Här hjälper system. De gör att du håller i även när inget syns ännu. Så det handlar mindre om slutresultatet och mer om vägen. Precis. Om systemet stämmer kommer resultaten av sig själv. Det känns mycket lugnare. Och just det hjälper dig att vara disciplinerad utan ständig press. Okej, jag tror jag förstår systemen bättre. Det handlar alltså inte om att vara supermotiverad varje dag. Precis. Motivation kommer och går. Ett bra system består. Men om jag är ärlig tvivlar jag ibland ändå. Det är normalt. Vilka tvivel menar du? Till exempel, om jag bara fokuserar på små steg tar inte allt väldigt lång tid då. Jo, det tar längre, men det håller också längre. Det är en bra poäng. Stora förändringar som kommer snabbt försvinner ofta också snabbt. Sant. Det har jag upplevt flera gånger. Små steg är kanske långsammare, men de är stabila. Och det är nog bättre om man verkligen vill ändra något. Precis. Disciplin är ingen sprint, utan mer en lugn väg. Innan vi går vidare med nästa tips är jag ärligt talat redan nyfiken på vad Alex säger senare. Ja, jag också. Han arbetar mycket med folk som lär sig språk och känner till just de här problemen med motivation och disciplin. Särskilt hur man håller i när man lär sig svenska, även efter några veckor. Precis. Så stanna kvar till slutet. Och om du lyssnar just nu vill vi fråga dig något kort. Vad är ditt mål just nu? Vill du förstå svenska bättre, prata mer flytande eller bara lära regelbundet? Skriv gärna i kommentarerna. Det hjälper inte bara oss, utan också andra som lär sig. Och om du gillar det här avsnittet får du gärna ge en like. Så vet vi att samtalen hjälper dig och kan göra fler. Nu går vi vidare med nästa tips. Precis. Nästa punkt bygger direkt på det. Okej, du har sagt att man ska göra vanor attraktiva. Ja. Det är väldigt viktigt. Jag förstår idén, men ibland tänker jag, lärande måste väl inte alltid vara roligt? Det har du rätt i. Inte varje stund måste vara rolig. Det lugnar mig lite. Men det ska inte heller kännas som ett straff. Ja, det känner jag igen. Om något känns för svårt skjuter jag upp det. Just därför hjälper det att koppla lärandet till något trevligt. Till exempel musik eller en serie. Precis. Eller en liten paus efteråt som du ser fram emot. Alltså vara vänlig mot sig själv. Ja. Vänlighet är ofta effektivare än press. Och om det ändå är en dag då inget fungerar. Då accepterar du det och fortsätter nästa dag. Utan dåligt samvete. Precis. Disciplin betyder inte att vara perfekt. Utan att börja om. Just det. Det känns genomförbart. Och det är just poängen. Vem hade trott att disciplin ibland också har med snacks och tv att göra? Precis. Disciplin behöver inte vara tråkigt. Det lugnar mig lite. Och det för oss till nästa viktiga punkt. Forma din omgivning så att den hjälper dig. Menar du platsen där jag lär mig eller arbetar? Ja. Din omgivning kan stötta din disciplin eller göra den svårare. Det stämmer. Om mitt skrivbord är rörigt eller det ligger snacks överallt blir jag snabbt distraherad. Precis. Då är det mycket lättare att ge efter och göra något annat. Så min omgivning är ibland själva problemet. Ofta. Ja. Därför har jag börjat ändra små saker.
Till exempel, Jag lägger fram mina träningskläder redan på kvällen. Då ser jag dem direkt på morgonen. det påminner dig om att träna. Precis. Och jag lägger inte snacks precis vid min arbetsplats. Det låter logiskt. Målet är att göra bra beslut enklare och uppskjutande svårare. Och fungerar det också när man lär sig svenska? Absolut. Om dina läromedel syns använder du dem oftare. Alltså till exempel en bok på bordet eller en app på mobilens startskärm. Precis. Det man ser använder man oftare. Och det man inte ser glömmer man snabbt. Rätt. Också människorna runt dig spelar roll. Hur då? När människor stöttar dig håller du lättare i. Men om vänner ständigt distraherar blir det svårare. Det stämmer. Därför hjälper det att ha åtminstone en person som känner till dina mål. Okej, det låter vettigt. Och nu kommer vi till ännu en viktig punkt. Energi och viljestyrka. Oh ja, på kvällen är min viljestyrka ofta helt slut. Så är det för många. Viljestyrka är som en muskel. Den blir alltså trött om man använder den för ofta. Precis. Därför bör du göra viktiga saker när du fortfarande har energi. Alltså hellre på morgonen eller tidigare på dagen. Ja. Om du då lär dig svenska eller tränar behöver du mindre disciplin. På kvällen är det mycket svårare för mig. Det är helt normalt. Och hur är det med beslut? Jag känner att jag fattar beslut hela dagen. Just därför är det bra att automatisera beslut. Vad menar du med det? Just därför är det bra att automatisera beslut. Att automatisera betyder att du inte behöver fundera varje dag på vad du ska göra. Om du dagligen måste bestämma när och om du ska studera tar det mycket energi. Den energin saknar du sedan senare. Men om du bestämmer, jag lär mig svenska 5 minuter varje dag efter frukost, är beslutet redan taget. Du behöver inte tänka mer, du gör det bara. Det hjälper särskilt under stressiga dagar. Automatiserade beslut gör disciplin lättare eftersom de kräver mindre kraft. Ja, det känns verkligen logiskt för mig. Om jag är ärlig bestämmer jag varje dag på nytt om jag gör något eller inte. Och just det gör det så svårt. Sätter jag istället en fast tid. Varje morgon efter kaffet, 5 minuter svenska, behöver jag inte fundera. Då är det bara en del av min dag. Jag märker att det ger mig trygghet. Även dagar när jag är trött vet jag då. Nu är det dags för kort svensk studie. Det känns mindre jobbigt och mer realistiskt för min vardag. Precis. Då funderar du inte mer, du gör det bara. Det låter väldigt hjälpsamt. En annan punkt är stöd från andra. Menar du något som ansvar? Ja. Om någon vet vad du tänker göra, håller du lättare fast. Det känner jag igen. Om någon frågar gör jag det hellre. Precis. Det gäller för träning lika mycket som för svenska. Så till exempel en lärpartner eller en grupp. Ja. Utan press, bara med stöd. Det känns bättre än att göra allt ensam. Och just det hjälper dig att hålla disciplinen. Okej, det var många bra tips. Nu kommer stunden vi har väntat på. Vår expert är här idag. Hej Alex! Hej allihopa! Hej allihopa! Jag heter Alex. Jag har i många år jobbat med människor kring disciplin, vanor och motivation. Och ofta coachar jag personer som lär sig ett nytt språk. De märker, jag vet vad som är bra för mig men jag håller inte i regelbundet. Det ser jag vid språkinlärning, träning och i vardagen. Varför händer det enligt dig? Det stämmer verkligen på mig. När jag lär mig svenska är jag först väldigt motiverad.
Jag bestämmer mig för att studera varje dag 30 eller 40 minuter. De första dagarna går det bra, men sedan kommer en stressig dag. Jag är trött och hoppar över. Efteråt tänker jag direkt, nu har jag redan förstört allt. Då slutar jag ofta helt. Det är ett väldigt typiskt mönster. Viktigt är, det betyder inte att du saknar disciplin. För mig känns det så. Jag tänker, andra klarar det, bara inte jag. Många av mina klienter säger exakt så. Problemet är inte du som person, utan hur du ser disciplin. Du har blandat ihop disciplin med perfektion. Ja, precis. Antingen allt eller inget. Och det fungerar sällan. Disciplin betyder inte att aldrig ta en paus eller aldrig ha en dålig dag. Disciplin betyder att börja igen efter pausen. Så en dag utan studier är inget problem? Nej. Problemet är inte den dagen utan reaktionen. Många tänker, nu är det ändå kört. Som expert ser jag ofta, framgångsrika människor är inte perfekta, de är flexibla. Det tar bort mycket press. Precis. En annan punkt är längden. 30 eller 40 minuter är för många för de flesta, särskilt efter en lång dag. Det känner jag. På kvällen har jag ofta ingen energi kvar. Därför rekommenderar jag små pass, till exempel 5 eller 10 minuter. Det är kort nog för att fungera även när du är trött. Och det räcker verkligen. Ja, språk lär man genom regelbundenhet. 5 minuter varje dag är bättre för hjärnan än ett långt pass en gång i veckan. Det låter mycket mer realistiskt för min vardag. Precis. Och en sak till, beröm dig för små steg. Många ser bara vad de inte hann med. Det gör jag också ofta. Säger du däremot, idag hann jag ändå 5 minuter. Stärker du din disciplin? Det är inget trick, det är träning för hjärnan. Så man kan verkligen lära disciplin? Absolut. Disciplin är ingen personlig egenskap. Den uppstår genom små beslut varje dag. Ett viktigt ord här är momentum. Momentum betyder att något håller sig i rörelse. Små steg som man gör regelbundet skapar känslan. Jag är redan igång. Alltså inte stanna. Precis. Jag ser hos många klienter att de snabbt känner sig överbelastade. Överbelastad betyder att det finns för många uppgifter i huvudet samtidigt. Till exempel vid språkinlärning. Man tänker, jag måste lära nya ord, förstå grammatik, lyssna bättre, tala flytande och göra 0 fel. Allt på en gång. Hjärnan blir full och vet inte var den ska börja. Istället för att studera låser man sig. Många tror då att de är lata eller saknar disciplin. Men hjärnan är bara överlastad. Gör man uppgiften mindre blir huvudet lugnare och lärandet möjligt. Just det. När man är låst inombords är viktigaste steg att minska trycket. Istället för att göra allt samtidigt ska du fokusera på en liten sak. Till exempel bara 5 minuters studie eller läsa en kort text. Det hjälper hjärnan att komma igång igen. Uppskjutande händer ofta inte för att du saknar disciplin utan för att uppgiften känns för stor. Gör du den mindre försvinner känslan. Då börjar man istället för att vänta. Och just detta börja är viktigaste steget mot att sluta skjuta upp. Och annars skjuter man upp. Rätt. Uppskjutande är ett typiskt tecken på överbelastning. Man vet vad man borde göra men startar inte. Det känner jag mycket väl. Därför är regelbundenhet så avgörande. Regelbundet betyder inte mycket utan ofta. 5 minuter varje dag slår 1 timme en gång i veckan. Särskilt vid språkinlärning. Absolut. Språk lever av upprepning. Och här kommer ännu ett viktigt begrepp. Förstärkning. Vad menar du med det? Förstärkning betyder att du kopplar ett beteende till något positivt. Det kan vara en bra känsla, det kan vara en liten bock på en lista. Eller en snabb tanke som bra jobbat.
Det låter enkelt, men är mycket effektivt. Jag ser det hos många klienter. I början fokuserar de bara på det som inte går. Om de börjar se sina små steg förändras mycket. Hjärnan märker då, det här lönar sig. Och det gör det mer troligt att man fortsätter. Förstärkning bygger disciplin utan press. Och motivation. Motivation är ofta starten. Den känns som energi, lust och nyfikenhet. Man tänker, nu kör jag. Problemet är att motivation inte är stabil. Den beror på humör, sömn, stress och många andra saker. Därför försvinner den ofta snabbt. Och det är normalt. Många tror då att något är fel på dem. Men det stämmer inte. Motivation är ingen fast nivå. Den kommer och går. Därför får disciplin inte bara hänga på motivation. System, vanor och små steg bär dig även när motivationen saknas. Och disciplin börjar när motivationen är borta. Precis. Disciplin är det som finns kvar när lusten saknas. Här hjälper ansvar. Ansvar gentemot sig själv eller andra. Båda. Ansvar betyder att du står för din plan. Om du till exempel säger till någon, jag pluggar svenska varje dag, förändrar det redan ditt beteende. För man blir tagen på allvar. Precis. Och en sista mycket viktig punkt är viljestyrka. Viljestyrka är begränsad. Därför är det så viktigt att automatisera saker. Alltså göra dem till vana. Just det. När något går automatiskt krävs nästan ingen viljestyrka. Du gör det bara. Det är sann, hållbar disciplin. Det gör allt mycket mer realistiskt. Precis. Disciplin är ingen talang och inget karaktärsdrag. Det är ett system av små beslut som man tar varje dag. Tack så mycket, Alex. Det var väldigt värdefullt. Ja, det gjorde många saker tydligare för mig. Gärna. Och kom ihåg, särskilt vid språkinlärning handlar det inte om perfektion utan om att fortsätta. Då börjar vi närma oss slutet. Kom ihåg, små vanor, bra system och en stöttande omgivning gör disciplin lättare. Och var snälla mot er själva. Goda vanor får gärna kännas bra. Precis. Goda vanor ska kännas bra. Disciplin ska hjälpa er, inte belasta. Om jag sammanfattar idag tar jag med mig 3 saker. Vilka? För det första, disciplin har inget med perfektion att göra. Det handlar inte om att lyckas varje dag. Utan om att komma tillbaka om och om igen. För det andra, små steg är inget svaghetstecken utan ett tecken på klokhet. Små steg som sker regelbundet förändrar mest. Och för det tredje, disciplin är inget särskilt och inte bara för vissa människor. Det är något man kan lära sig. Steg för steg i sitt eget tempo. Just därför vill vi ge er något som avslutning. En liten utmaning för nästa vecka. Ingen stor, ingen svår. Utan en som verkligen är genomförbar. Vår utmaning till er är: genomför varje dag en liten sak. Vad det än är. Det kan vara 5 minuter svenska. Eller en kort promenad. Eller några minuters läsning. Det viktiga är, ni väljer det medvetet och gör det. Även de dagar när ni inte har stor lust. Inte perfekt, inte länge, bara ärligt. Och om ni missar en dag är det inget problem. Då fortsätter ni nästa dag. Just det är disciplin. Om ni vill, skriv i kommentarerna vad er lilla sak är. Det hjälper både er själva och kanske andra. Och vi läser verkligen kommentarerna gärna. Vi är också väldigt nyfikna. Vad vill ni se eller höra härnäst? Mer om motivation, mer om att lära sig svenska i vardagen.
eller om andra ämnen som upptar er just nu. Skriv det gärna till oss. Och om ni gillade avsnittet får ni gärna ge en like. Då vet vi att samtalen hjälper er. Och vi kan göra fler. Kom ihåg, disciplin betyder inte att vara hård mot sig själv. Utan att ta sig själv på allvar. Din tid, din energi och dina mål. Små steg räknas. Varje dag räknas. Tack för att ni var med idag och tog er tid. Vi blir glada om ni lyssnar nästa gång igen. Till dess, var snälla mot er själva. Och genomför er ena lilla sak. Hej då, och vi ses snart. Till nästa gång.